Tjena Ava! Hej, vad stor du är! Duktig tjej! Oj, känner du på Robin? När klappar du på Robin? Oj, jag klappar på Ava. Oj. De hade riktigt närkontakt här alldeles nyss. Oj, är du lite hungrig? Är du lite hungrig? Vill du ha mat? Hej. Nu är du med på film. Jaha.